I pray to God, my heart, soul and body, every single day of my life, with every breath. I solemnly promise to try to live my life for you. Oh Allah, you did revive my soul and shone your light into my heart. So pleasing you is now my only goal. Oh, I love you so, I love you so, I love you so. Now I know how it's like to have your precious love in my life. Now I know how. Vi lever i en mycket speciell tid i Sverige idag. Det är väldigt många människor som söker sin trygghet och sin tillflykt till oss och till vårt samhälle. Och vi är många som ställer upp och välkomnar dem. Vi ställer upp och hjälper för att söka tryggheten. Och gör det därför att vi ser att den globala och internationella situationen är så fruktansvärt svår. Så vad vi kan göra är att göra en trygg hamn. Att hjälpa till på det sätt som vi klarar. Och vi klarar väldigt, väldigt mycket. Sverige kan klara att välkomna många. Och vi gör det därför att vi kan samarbeta mellan olika kyrkor och trossamfund, mellan olika organisationer och bildningsförbund, mellan myndigheter, mellan kommuner och mellan människor. Och den kraften är det som bygger starkt Sverige i framtiden. Vi kommer att fortsätta bygga ett nytt Sverige tillsammans med många människor. Så det har varit väldigt roligt att ägna en kort stund åt att se verksamheten här på moskén på Södermalm tillsammans med Katarina församling. Hur man löser och tar emot människor som har behov av trygghet över en natt eller två i sin fristad, för att söka en fristad här. Jag är från regeringens vägnar väldigt glad och stolt över att det arbete man gör här och på väldigt många platser i Sverige. Och jag vet att vi är många som tillsammans jobbar nu för att vi ska göra det arbetet ännu bättre och att vi måste göra det långsiktigt. Men vi kommer att klara det. Set me free and make me strong.